Jag ska beräkna det här. Jag skriver ett likhetstecken här. Minus 3, minus minus 9. Minus 3 skriver jag utan att ändra någonting. Sen minus minus. Likadana tecken efter varandra. De kan jag ersätta med ett plustecken. Och sedan har jag plus 9 då. Och minus 3 adderat med 9, det är plus 6.